Men Jag ser på branschen som att kreatörer har mer makt nu än vad de hade förut och fler möjligheter nu än vad de hade förut. Samtidigt så har ju bruset blivit större. Så att det krävs lite andra saker för att nå igenom bruset. Liksom lite mer. Ja men det är ett extremt samhälle. Så, så man måste nog vara lite extrem för att passa in. Eh, på något sätt. Alltså det behöver inte innebära att okay, men nu ska jag söka till Paradise Hotel och sen ska jag släppa ett album. Det kanske vore en väg också men <laughs> Att eh, göra saker som är lite avsides, tror jag är nummer ett-regel. Det här kan funka, snarare än att göra allting som, som alla andra gör. Samtidigt som det är båda delarna som bygger en scen. Mm. Alltså om vi ska se, prata speciellt så är ju väldigt mycket av svensk hiphop eller svensk trap, förortsorienterad eh, hiphopmusik från Sverige idag, är ju väldigt mycket likadan. Men det är det som är en genre. Mm. Så det finns två vägar att gå. Antingen att göra den standardiserade versionen eller göra den alternativa versionen. Och jag tror att det går att göra båda. Om man har ett internationellt perspektiv som jag då alltid har haft så blir det än mer relevant och gå den alternativa vägen tycker jag. För att där är scenen också tillräckligt stor. Och det, det märker jag ju liksom när jag är ute och spelar runt om i världen. Alltså den svenska marknaden är svinliten. <laughs> den är jätteliten. Och den alternativa scenen i USA, per se, till exempel. Är större än den scenen i Sverige överhuvudtaget. Mm. Är med? Mm. Så Det går ju att, att göra damage Även om, om man i Sverige ses som en, liksom en alternativ akt. Jag tycker att det är intressant för vi, vi tog ju några modiga beslut Dels businessmässigt Men också Konstnärligt Innehåll Var Verkligen någonting som, som inte hade gjorts. Typ. Eller det hade ju såklart Rappats på Electrobeats Alltså både Dr. Alban och Leila Kame Men du vet, inte i den här Inte i den här formen liksom, i mitt, Om man får skryta Att det fanns ett paket här som var intressant Och det var intressant Att det var en svart person från Sverige som, som Som bar upp det här Och det ledde ju till att Okej, okay, men nu har jag spelat i Turnerat i 40 länder liksom 40 plus länder Och överallt kan folk musiken Det är jävligt sjukt Tycker jag Eftersom Ingen vill öppna dörren från början. Om jag får koppla tillbaka till din fråga angående vad jag ser för fel idag. Det är mycket, mycket, mycket mer utbrett ska jag säga. Att scenen ser mycket mer levande ut nu än vad den gjorde då. Just för att det finns så många olika artister som gör sin grej. Men jag tror dock att man alltid kan ha ett fokus på att försöka öppna dörren vidare. Inte vara rädda för att approacha någon. Alltså, vad det än må, må handla om. Det finns mycket viktigt i att samarbete och kunna samarbeta. Även om det kanske inte direkt är så okej, okay, men det här leder till pengar för mig. Typ, förstår du? Mm. Att ta sig tiden, även när man är som mest poppin'. Det är ett... ett eh, någonting som, som många som har slagit igenom eh, inte gör bra, tycker jag. De tycker att okej, okay, men nu är det min tid här. Så jag ska göra min grej. Mm. Är med? <laughs> mm. Vilket jag fattar om de har kämpat länge, så det, det är tid för dem nu. Men det är då man verkligen har chansen att göra damage vad gäller att göra någonting för scenen. Mm.